Plopp, kan jag få min skuttesvarsbok? Snälla? Jag tror att ett bad är för blött för böcker. Till och med en skuttesvarsbok. Jo, snälla Plopp, jag vill så gärna höra sagan. Okej. Böcker tycker inte om bad. Så jag håller den åt dig här borta. Skuttesvars och månskötaren. Ja! Skutte... Skuttesvars slumrade i sin hängmatta när han hörde... Någon som grät! Det var någon som grät! Skutte gäspade. Skutte gillar att sova. Vem är det som gråter? Tänkte Skuttesvars. Vem behöver min hjälp? Han tror att det är stjärnan som gråter. Han måste flyga till stjärnan. Ja, just det. Upp. Det där träffade nästan Skutte. Så Skutte klättrade upp i sin hängmatta. Han sträckte på sig och ropade: Skutte! Det börjar bli rätt plaskigt här inne. Och böcker tycker inte om Badby. Bäst hoppar ur innan Skutte svorsar mot stjärnan. Oj, det är den bästa biten. Han kommer att svorsa. Han flyger. Hopp, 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 hopp. Skutte ska bli av sin mantel när han svorsar. Skutte svors. Då så. Nu torkar vi dig. Tjuka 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 tjuka. Tjuka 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 tjuka. Sådär ja. Nu är Skutte klar att svorsa till stjärnan. Och vad händer sen? Får jag hålla i boken? Snälla, jag är inte blöd. Visst. Skutte svorsade till stjärnan. Men stjärnan är glad och nöjd. Ah, det var inte stjärnan som grät alltså. Vi ser efter vem som grät. Ska vi se vad som händer sen? Skutte kunde fortfarande höra ett och så förstod han att det var månen som grät. Nu måste han svorsa till månen. Borde inte Skutte ta på sig något först? Jo, han behöver sin rymddräkt så han kan svorsa till månen. Öron. Och vad hände sen? Skutte kommer inte till månen, för han fastnar i ett moln med åska. Stackars Skutte. Armar. Men han klarar det. Han svorsar ut. Så här. Svors. Åskmolnet gjorde Skuttes mantel så våt att han inte kunde svorsa till molnen. Titta här. Det droppar om honom. Men just när Skutte började falla ner genom luften kom en varm vind och blåste honom torr igen. Ja, vinden lät. Och vad hände sen? Va? Var tog min bok vägen? Oj då. Där är min bok. Oj, kära nån. Boken är genomblöt. Vattnet kom in i min bok. Böcker gillar verkligen inte bad. Kan vi läsa den ändå? Inte ikväll, Bing. Varför då? Därför att den är väldigt blöt. Sidorna sitter ihop med varandra. Boken behöver tid för att torka. Men hur blir det med min skuttesaga då? Ja, sagor kan vi ju alltid berätta. Det behövs inga böcker till. Kom nu, ska vi ta och svorsa till ditt rum och berätta vår egen skuttesaga där. Okej. Så, då går vi. Svors! Kommer du ihåg vad Skutte gjorde i sagan, Bing? Skutte svorsar till månen. Precis. Och sen? Han hittar månskötaren. Och månskötaren är ledsen. Och varför är månskötaren ledsen? Därför att han inte kan sova. Precis. Och Skutte
sjunger en fin vaggvisa för honom. Dum, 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 dum. Och månskötaren, han somnade så sött. Flopp! Problemet löst, sa Skutte Svors. Och så svorsade han hela vägen hem. Svors! Och så kröp han ner i sin sköna hängmatta och sa... Godnatt! Det är en väldigt fin saga. Natti natti bing. Jag ville läsa min bok om Skutte Svors och månskötaren. Jag tog på mig min rymddräkt så att jag kunde svorsa som Skutte. Men sen ramlade min bok i badkaret. Och Becky tycker inte om bad. Men det gör inget. För att om du kan sagan här inne i huvudet kan du ändå berätta den. Även om boken är alldeles blöt. Att berätta godnattsagor. Det är någonting för Bing. Godnatt, Flopp. Oj, försiktig Bing. Det var så vingliga. Det där gjorde du bra. Är det min lekstuga nu? Du menar vår lekstuga. Snart, Bing. Vad ska vi göra med allt det här, Flopp? Ja, en del kan vi ju skänka bort. Okay. En del behöver vi kasta. Och en del av det här kan gå till återvinning. Jaså, okay. Återvinning? Men vad betyder återvinning? Återvinning? Det är när man använder något igen och inte slänger bort det, Pando. Det stämmer, Sola. Men hur gör vi med lådan? Jo, den kan bli... vårt bord! Ja, bra. Återvinning! Och den här kan vi ha på bordet. Och den här? Nej, Pando. Den ser inte riktigt ut som en lekstuga, eller hur? Nej. Titta! Den här kan vi lägga in! Och kuddar! Och här är leksaker! Nu är det en lekstuga! Ja! Nu blev det riktigt fint. Det är lite mörkt. Pando har lampor! Ja! De kan vara här. Vilken bra idé. Och här. Det blir utmärkt. Jättebra. Nu får du tända dem, Flopp. Då så. Bing, Sola och Pando. Är ni med? Ja. Är du med då? Japp. Fint ljus. Nu behövs en sak till. Vad då för någonting? Skuttesäng. Jaha. Den måste stå där det är lugnt och fint. Kan den stå där uppe? Ställ dig på lådan. Bordet. Ja. Vad är det, Bing? Det är ett fågelbo här. Fantastiskt. Får jag titta? Jag vill också titta. Ägg. Det är ägg. Fågelägg, Flopp. Vänta lite, Pando. Okay. Pando, vi får ta det lugnt och försiktigt. Och inte röra äggen eller boet. Det är väldigt viktigt. Jag tittar nu, snälla. Okej. Okay. De är så fina. Men var är fågeln då? Var är det, fågeln? Kom, fågeln! Vi kanske skrämde iväg henne. Fågeln! Pando! Shh. Vi skrämde nog bort fågeln. Vi letar där ute! Ja, fågeln! Fågeln! Shh. Pando! Vi måste vara jättetysta. Förlåt. Det är en god idé, Sola. Kom nu. Nu är vi jättetysta. Titta! Det är en så liten fågel! Bing! Ah. Hon flög in i lekstugan!
Oh. Hon är inte där. Nej, Bing. Hon flög iväg igen. Mm. Du skrämde henne. Jag tror att det är fågelns stuga också. Men om vi går in, vill inte fågel komma in. Då kommer inte äggen kläckas och bli ungar. Oj, oj. Nej, inga fågelungar. Åh, flopp. Kan vi gå in där imorgon? Ja, ah, det tar nog lite längre tid än så för hennes ägg att kläckas. Okej. Okay. Hur länge? Kanske några veckor. Veckor? Åh, nej. Ja, jag vet. Det kommer fortfarande vara er lekstuga när fågeln är borta. Jag vill att det ska vara vår lekstuga nu. Mm, ja, det kan det vara. Säkert. Ja, men fågeln kommer inte att gilla det. Vad kommer hon att göra? Jag tror att hon flyger iväg. Och jag tror inte att äggen kommer att kläckas. Åh, nej. Titta, där är hon igen. Hej, lilla fågel. Hej, fågel. Tänk om hon väntar och ser vad ni tänker göra. Jag tycker vi låter den vara hennes stuga, Flopp. Åh, ja, det är verkligen snällt av dig. Och sen, när hennes ungar blivit stora, kan det bli vår lekstuga igen. Ja, precis. Ja! Hon flyger in. Det är hennes stuga. Åh, nu säger hon tack till oss. Varsågod, fågeln. Men nu har vi ju ingen lekstuga. Vänta, Flopp! Tältet! Vi kan ha tältet! Ja! Ah, vilken bra idé! Ja! Då ska vi se. Vi sätter upp tältet. Så ja! Japp! Hej, vi gjorde om skjulet till lekstuga. Sen hittade jag ett fågelbo. Och det låg ägg i det. Men fågeln blev rädd för oss. Och Flopp sa att om hon flyger iväg kommer äggen inte att kläckas. Och då blir det inte några fågelungar. Då lät vi fågeln bo i vår lekstuga. Ibland när du gör en lekstuga behöver du vänta så att fågelungarna kan klara sig. Att göra en lekstuga? Det är någonting för Bing. Och vi gjorde en annan lekstuga i tältet. Jag ser någonting här kring. Någonting med färgen. Röd. Är det ett löv? Ja, det är ett rött löv. Bra gissat, Sola. Min tur. Jag ser någonting här kring. Någonting med färgen gult. Åh, dina skor. Nej, Knasboll. De är guldfärgade. Åh, ett träd med gula löv. Ja. Åh, wow. Sola. Oj, jag tog ett. Varför är löven i en massa färger nu? Det är för att det är höst. Träden förbereder sig för vintern. Oh. Hopp! Titta, löven ändrar färg och faller ner från träden. Jag fångade också ett höstlöv nu. Wow! Oj, oj! Vi letar efter fler höstiga saker. Ja! Ja! Jag kommer att hitta några. Ja, jag också. Jag ser någonting här kring. Åh! Är det där något som är höstigt, Flopp? Ja, Bing. Det är det. Någonting runt. Ett ekollon. Japp. Ja, ett ekollon. Det stämmer. Kolla, så. Där ligger till. Ekollorna ramlar från ekarna. Oh. De gör sig klara för vintern. Ja, Sola. Ah. Kolla. Ett, två, tre. Jag tycker hitta massor. Jag ska hämta ett där borta. Okej. Vilken rolig hatt du har på dig, lilla ekollon. Åh, där är några. Åh. Jag har hittat fler. Ett, två, tre, fyra, fem,
6 ekollon. Jag ska leta här. Åh, hittar du några, Bing? Mm, jag hittar inga fler nu. Titta, där borta. Där är ett annat stort träd. Ja, vi letar där. Kom nu, Flopp. Skynda dig. Vi ser efter om det är lek. Flopp! Jag kommer, Bing. Där är ett. Det är en ek där också. Du har rätt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu har vi 6 stycken. Titta, här är det till. Ett, två, tre, fyra, fem, 6 igen. Bing! Japp, nu tänker jag hitta nummer 7. Skynda dig! där är ett. Ja. Oj, kolla! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oj! Det är 6 igen! Mm. Dumma ekollon! Det stämmer inte! Det verkar som om några ekollon har försvunnit. Men vart har de försvunnit? Vi får försöka ta reda på det. Åh! Oh. Vi gömmer oss bakom busken där borta. Då så. Nu måste vi vara tysta som möss. Okej. Vad ser ni för någonting? Jag ser ingenting alls. Nej. Inte än. Men vänta lite, så ser vi vad som händer. Jag ser någonting här kring. En ekorre! Ja! Den äter upp våra ekollon. Vilken fräck liten ekorre. Nu ska den äta till. Jag tror inte att den ska äta det ekollonet, Sola. Oj. Oj. Den springer iväg med det. Men varför? Vi spanar lite till. Sola. Oj, den gömmer vårt ekollon. Jag tror den ska hämta fler. Säkert massor av ekollon. Varför behöver ekorren så många, Flopp? Den kanske sparar dem till senare, Bing. Åh, till vintern. Ja. Ekorren förbereder sig till vintern. Precis. Vi ska nog lämna kvar våra ekollon i parken. Ja, så ekorrarna kan få äta dem. Det var bra tänkt av dig, Bing. Och av dig också. Vi letade efter ekollon i parken och hittade 1, 2, 3, 4, 5, 6 ekollon. Men sen så var det 6 igen och igen och det stämde inte. Då sa jag ser någonting här kring. En ekorre! Ekorre räknar inte ekollon. De äter dem. Och Sola och jag hjälpte ekorren att hitta ekollon till vintern. Ekollon? Det är någonting för Bing. Och någonting för ekorrar. Fuck, fuck, fuck! Änder, änder! Fuck, fuck, fuck! Oj, titta! And, and, and! Det där är ingen and. Det är en duva! Varför flyger ni inte iväg, Flopp? Därför att statyn är väldigt, väldigt bra på att stå stilla. Stilla som en staty. Åh, stilla som en staty. Nu matar vi änderna! Ja! Änder, änder, änder! Kvack, kvack, kvack! Änder, änder, änder! Kvack, kvack, kvack! Nej, var är änderna? Jag vet, Bing. Ge dem lite mat. Bara en liten bit till en liten näbb, Bing.
Titta, där är en. Vadå? Där. Oh. Vadå? Jag ser den inte. Anden! Var tog den vägen? Stilla som en staty. Jaha! Stilla som en staty! Bing! Stilla som en staty. Stilla som en staty. Titta där! En and! Bing! Flopp! Varför vill inte anden komma till mig? Därför du låter så mycket. Den blir rädd när du liksom... Klaxigt och högljutt är ganska läskigt om man är en liten and som jag. Då så, ska vi göra ett nytt försök. Och den här gången måste du vara tyst och stilla som en staty. Ja, stilla som en staty. Och... Precis. Oh, titta på Sola. Äsch, Sola har ju alla händerna. Men pröva lite mat. Bara lite näbbmunsbit. Det blir nog bra. Varsågod, här är till. Här ska ni få. Mums, mums. Oh, den gillar det. Ska jag ge honom lite mer mat? Ja, ge honom lite mer. Och glöm inte vad vi sa. Stilla som en staty. Och shh. Oj, ja. Men, vad? Nej! Orättvist! Kom ihåg, Bing. Stå stilla som en staty. Och shh. Okej, jag ska ge honom lite mer mat. Ja, kanske inte så mycket. Det var nog för mycket. Men han gillar det ju. Titta själv, de gillar det allihop. Nej. Det var allt du hade, de har fått alltihop. Ja. Sola har ju kvar lite. Sola, kan jag få lite av din mat? Titta, här är en stor and. Bing, det där är ingen and, det är en gås. Han äter upp all maten. Precis. Gåsen tror att all maten bara är till honom. Din glupska gås, bort med dig. Flopp! Papidapidapidipap. Papidapidabap. Papidapidapidipap. Papapidapap. Den är borta. Jag tyckte inte om den stora gåsen. Han var flaxig och högljudd. Precis. Och han skrämde bort änderna. Inte alla. Stilla som en staty. Kom hit, anden. Bara en liten näbbmunsbit. Stilla som en staty. Det kittlar. Det var väl bra det, Bing. Hej då, anden. Hej! Vi gick för att mata änderna. Men alla änder kom till Sola. Så Flopp sa, stå stilla som en staty.
och var alldeles tyst. Shh. Sen kom änderna till mig också. Men sen var det en stor gås som kom. Och det lät... Och det var läskigt. Så Flopp gjorde puff! Och den stora gåsen flög iväg. Om du är väldigt tyst och stilla som en staty, så kommer änderna till dig. Att mata änder, det är någonting för Bing. Och så kittlas det. Charlie, kasta den till mig. Kasta bollen till mig. Oj. Charlie, kasta till mig. Kasta bollen till mig. Inte åt det hållet. Jag lär Charlie att kasta boll. Han kan inte riktigt än. Oho. Här, Charlie. Inte så. Ja, hoppsan. Bra kastat, Charlie. Ta den igen. Inte så. Du ska ju kasta den till mig, inte dit bort. Jättebra, Bing. Jag tror Charlie gillar den här leken. Jo, förresten. Titta vem jag hittade. Ja. Oh. Hej på dig, Pipis. Han är lite smutsig. Oj. Han behöver nog tvättas lite. Okej. Okay. Pipis gillar att sova inomhus, precis som vi. Det är bäst att inte lägga honom här ute. Det gjorde jag inte. Det var inte jag, Flopp. Sola och Pipis var trädgårdsmästare. Ah, precis. Jag tror du kan ha rätt i det. Jag ber om ursäkt. Jag trodde att det kanske var du. Nej, det var det inte. Okej, Bing. Det känns inte rättvist om någon tror att du gjort något du inte gjorde. Nej, Flopp. Då så. Kom här, Pipis. Nu ska vi gå och tvätta dig. Hoppla. Och efter det kanske det är dags för Mellis. Ja, tack. Det vill jag ha. Oj då. Charlie vill att jag kastar bollen. Ja, ah, jaha. Brukar vi kasta saker inomhus, Bing? Nej. Vi kastar bara utomhus, Charlie. Jättebra, Bing. Är det Mellis dags nu? Nästan. Ska jag hjälpa till? Ja, gärna. Sådär, ja. Ren och fin. Pipis, den är alldeles ren nu. Får jag och Charlie leka med Pipis, Flopp? Det går bra. Kom. Oj, hej på dig, Skutte. Här, Charlie. Du kan ta Pipis. Jaha, ska vi ta fram Mellis då? Vart ska du nu, Charlie? Jag såg bollen. Jaha, kom då, Charlie. Är det mer? Vad hände, Bing? Jo, Charlie hittade bollen. Oj! Jättebra, Charlie. Men kastar gör vi utomhus, som sagt. Okej. Apelsin och äpple och en banan. Tack så mycket. Jag tar och lägger in bollen i köket. Okej, gör det. Jaha, Skutte. Är du med på att svorsa lite? Skutte, svors! Pipis kan också svorsa, Charlie. Så här, titta. Pipis, svors! Oj, oj, oj. Nej, men oj! Inget kastande inomhus, Bing. Det var inte meningen att kasta. Och det var inte meningen att välta ut frukten. Ah, det var alltså inte Charlie som kastade bollen och slog omkull fruktskålen. Vill du berätta för mig vad som hände? Det är ingen fara, Bing. Jag kastade bollen till Charlie och bollen träffade frukten. Ah. Och du trodde att Charlie gjorde det, Flopp. Det har du rätt i. Jag trodde det. Det var en olyckshändelse. Ja, det är inte trevligt när jag tror att du gjort någonting som du inte gjorde. Eller hur, Bing? Nej.
Och det är inte heller så trevligt när du gör någonting och Charlie får skulden för det. Nej, Flopp. Förlåt, snälla. Tack för det, Bing. Och du kanske ska säga förlåt till någon mer? Vem då? Ja, Charlie. Förlåt, Charlie. Här, du kan väl leka med Pipis? Det var bra, fina Bing. Det är modigt att säga sanningen. Flopp. Ja, Bing. Får jag ta min morotsbulle nu? Mm, det är klart du får. Och Charlie vill kanske ha sin drickmugg. Här får du, Charlie. Och sen kan väl jag och Charlie och Skutte och Pipis få leka med bollen igen? Ja, visst. Och var ska ni göra det någonstans? Utomhus. Precis. Hej, jag lärde Charlie hur man kastar boll i trädgården. Och Flopp hittade Pipis. Sen lekte jag Charlie med bollen och välte omkull frukten. Och Flopp trodde att Charlie gjorde det. Sen gjorde Pipis ett swoosh så att vårt mellis ramlade från brickan. Jag sa förlåt till Flopp. Och han frågade mig om det var jag som välte frukten. Jag svarade ja. Och det var svårt. Jag sa förlåt till Charlie, för det kändes inte snällt mot honom. Och Flopp sa att jag var modig. När du säger sanningen om dina olyckshändelser så kan det kännas bättre. Att tala sanning, det är någonting för Bing. Kasta, Charlie.